Heaven's Damnation med Dissection, en grupp från Strömstad som numera bor i Göteborg. Dissection spelar mörk metall och nya debutalbumet heter The Zombelin. Lammers Leif Edling ringde upp gitarristen och sångaren Jon Nöttvedt nu strax före sändning här och så frågade han om Dissections musikaliska inriktning. Musikmässigt så kan man väl klassa åt som ett death metal band. Eller som ett black metal band. Det kan liksom, det är upp till lyssnaren. Liksom, jag har inte så mycket för att kategorisera musik faktiskt. Nu för tiden krävs det faktiskt lite mer av death metal band. Och det har Dissection också. Det kan inte jag liksom. Det är inte jag den rätta personen att svara på liksom. För jag gör musiken enbart liksom för mitt eget nöje. Och det är liksom sån musik som jag vill spela och jag är inte liksom typ 100% nöjd med allting jag har gjort. Utan, jag menar... Men du är nöjd med skivan som helhet? I helhet är jag ganska nöjd faktiskt. Skönt. Men vad säger man vill ju utvecklas hela tiden. Jo. Det är det man strävar efter personligen liksom. Man vill ju bara bli bättre och bättre. Och långa är låtarna också. Ja, det... Visst, det är ganska ovanligt för ett deathband. Ja, fast när vi har gjort långa låtar så har det inte varit så att vi har satt oss ner så här och tänkt att nu ska vi verkligen göra långa låtar. Utan de har kommit när man har haft ganska många idéer i skallen liksom. Och då har man satt ihop låtarna eftersom som man har tyckt att det låter bra. Liksom. Man ska inte hålla på och förkorta och förlänga efter vad man tror att andra tycker att det ska vara. Är det ganska vågat med en öppningslåt som Black Horizons på 8 och 10? Ja. Det är den längsta på plattan också. Och det är ganska... Vad ska man säga? Den är ju ganska episkt uppbyggd. Du har ett norskt klingande namn och ni kommer från Strömstad som ligger ganska nära norska gränsen. Har ni färgats någonting av alla de här norska black metal banden? Det finns ett band, eller det fanns ett band som heter Mayhem. Som i alla fall jag... Och Ole haft som totala favoriter hur många år sedan tillbaka som helst. Och liksom att vi kände då gitarristen där, Öystein, Euronymous, har väl påverkat en hel del också. Liksom, vi har alltid lyssnat på mig och det har ju definitivt influerat oss också, precis som allt annat vi har lyssnat på och tyckte bra. Liksom. Han är tillägnad ju också plattan till minnet av hans minne. Men ni har ingen direkt anknytning till den här black metal-förgreningen? Nej, inte bandet i sig har ju inte det. Utan detta är... Vi ser som så att vi skiljer på musik och personliga åsikter. Liksom personliga, kanske religiösa åsikter. Jag menar, typ, går du till en pizzabagare bryr du inte om han är muslim eller vad som helst. Liksom, bara pizzan är bra. Ja, precis. Så ska det vara med musik. Är musiken bra ska du skita i resten, liksom. Vi vill frambringa liksom känslor hos lyssnaren. Jag vet inte om vi lyckas med det något större, men vi vill frambringa dysterhet, mörker, en ond stämning och få det så ödesmättat som möjligt. Det är det som vi anser vara meningen med våra musik.
Rosen med Dissection. Det var Leif Edling som pratade med Jon Nötveit i bandet. Det här är Slammer.